Hej Mimi. Hej. Du, vilken fin klänning. Va? Skulle du kunna hjälpa mig med lite speciell grej? Vadå? Jag har råkat skicka en dickpic till... Alltså det är ju viktigt att Kina inte då använder vapen i syfte att förtrycka mänskliga rättigheter utan de facto... Vad snackar man? Jag har råkat skicka en dickpic till Barbara Holmberg. Nej. Nej, men hur råkar man skicka en dickpic till någon? Men jag kanske skulle ta en selfie och... Oj, så var det en liten bild på lilla stoppen. För hur långt ner sitter ditt ansikte nu? Det var inte meningen så. Nej, det råkar bara komma ut. Och så blev det en bild på den. Och så skickade jag sig till en tjej. Men gud vad tråkigt. Var det så? Eller? Nej, nej, det var det inte. Jag är ju nyfiken på riktigt. Kan inte du bara säga att det var du? Nej, men ingen kommer att tro att jag skickade en dickpic till en tant. Det fattar du väl. Men säg att du skulle skämta bara. Det är skojskämt. Nej, varför skulle det vara det? Jag vet inte. Jag kanske kan hjälpa dig med någonting. Oj, det kan... För olika kinesiska vapenbehandlare som kan resa runt på framtiden, då får du kryssa mig i Washington. Va? Nej, nej, det går inte. Du fattar väl att jag inte kan. Nej, men, ja, men lycka till då på ditt nya jobb där de vill ha en som har skickat lite dick pics. Det kommer gå bra. Ett litet stopp-tivoli som kanske är sugen på dig. Åh, nu är han ledig. Här ska vi in i stopp-cirkusen. Jag ska kolla på den. Mm. Ja, men gör det. För att det tror jag är bättre alternativ.